Ça va, ça va. J'avais été emmené riktigt hör mig nu. Här nere vid stången som vanligt. Lätta på suget lite. Jag har kört lite på ovansidan. Riktigt strömt i vattnet där. Och jag ska visa er lite varför. Det är nämligen så där som ni hör i bakgrunden. Det är inte vinden. Men det ser ut så här nämligen. Så ser det alltså ut idag i Stångån. Det är synd att vi inte har lax här, för då hade man ju kunnat fluga lite. Hallå igen. Jag har inte fått någon fisk idag alls. Ägnat någon timme att få kasta ner en görkvaj som jag satt i trädet. Men nu är det nere i alla fall och jag packar och åker hem. Men det kommer fler dagar, fler gäddor. Ha det gott. Hej.